Fredrik Storm, du gör dina två första mål för säsongen till och med här. Hur känns det för att spräcka målnollan? Ja, riktigt skönt. Tycker jag ändå vi har skapat jättemycket chanser i de andra matcherna också, men har inte riktigt lyckats med att få in dem, men det var riktigt skönt att det lyckas idag. Den här säsongen tycker jag du har satt igång direkt från start. Känner du också det själv? Ja, det känns riktigt bra på isen. Tycker det nu, speciellt här efter jag fick Hetta och Joey tillbaka, tycker det har funkat riktigt bra. Som så, vi har skapat jättemycket chanser. Lite mer tur hade vi gjort mer mål också. Ja, du har ju trots allt två mål här idag. Det är väldigt viktigt för matchen. Hur kändes det efter första perioden när ni låg under med 3-1? Nej, det känns som vi fick inte igång spelet ordentligt. De var jävligt tajta i mittzon och vi kom inte riktigt in i zon alls. Men det blev mycket bättre i andra och riktigt bra i tredje, tycker jag. Känns som ni maler ner dem verkligen. Ja, vi har pratat om det. Vi ska ta det lite lugnare, sen hålla oss till systemet och sen måla ner dem. Det tycker jag, det gjorde vi då. Du är en av de som spelar powerplay i laget. Vad tycker du om ert powerplay-spel idag? Ja, helt okej, tycker jag. Kanske inte på slutet var det inte så bra. Vi hade möjligheter, men då gick det inte riktigt. Men annars tycker jag det var helt okej. Hur svår är den här bortamatchen? Du har ju spelat mot alla lag i den här serien nu. Alltså, är detta en av de svåraste bortamatcherna? Ni har aldrig vunnit här på 2 år. Nej, det är svårt att spela här. De kommer jävligt fort. De åker skridskor som fan. Jag tycker vi i första då hade de liksom allt spelet. Men som, alltså vi försökte bara fortsätta spela vårt spel och sen blev det bättre. Tycker vi slutade klart bäst. Hur viktigt var det att få vinna in sudden death efter 2 sudden förluster tidigare? Ja, skönt. Snyggt mål också. Ja. Men det var inte du som avgjorde? Nej, det gör spelar ingen roll. Hur känns det nu i gruppen när ni får med er den här moraliskt viktiga segern? Nej, det känns riktigt bra. Alla är glada nu, så ja, det är riktigt skönt.